Så, god morgon, god morgon. Och som ni ser så har jag ju klippt mig och jag är fortfarande lite sjuk för att jag har inte hunnit helt befriska. Gud, jag har inte smält med mobilen. Fan, jag hatar det här! Åh! Jag råkar glömma mobilen. Och just mobilen har jag inget busskort. Så det fick man springa och hämta. Standard jag. Nej, men som ni märkte så klippte jag mig. Men om ni inte märker det så har jag ju håret åt det här hållet nu. För jag brukar ha håret åt det här hållet. Men min frisör sa, testa åt det här hållet. Nej, det här hållet, för det här hållet. Och se hur det blir om ni gillar det. Så idag är en testdag. För att se. Respektfullt på skolan. Och det är sol som är för temas. Så jag har till och med en resväska som skolväska för att jag alltid ska få med. Så att jag hade tänkt med mig solstol med. Ljud. Och sen bara, nej. Men det är så jävla, det är så typiskt mig. Det är att glömma mobilen. Bara allting är med. Verkligen respektfoto. Utan solstol för mamma bara, nej det är onödigt. Jag bara, okej då. Och sen kom jag där. Och så känner efter mobilen och den bara upp. Och det. Och så jag hör sig fortfarande lite sjuk. Men nej. Men det är bara så typiskt mig att typ glömma alltid någonting. Men god morgon i alla fall. Välkomna till en ny vlogg som jag för en gång skulle filmas in på en tisdag. Nu är vi nära vid spexfoto och ja, det är lite kyligt just nu. Men det var så jävla kul, dock så har vi tagit bort lite för typ solkräm över typ halva. Är det gul på din kamera också? Alltså gul, ja där är det. Ja, det är ljuset just nu men det kommer ändras sen, jag vet inte hur men den gör det. Nej men alltså för det är väl gult ute nu tänker jag. Alltså. Ja men min kamera brukar visa att allting typ är vitt men sen har man typ kollat på datorn så är allting jättefint. Så man bara... Nej men vi hade jättekul spexfoto så har vi det nya här, vi matchar jag och kexchoklad, hon är Starella. Så vi har typ en snorkelboy. Yep. Sara har typ bytt om men hon var lite klädd så här och typ... Jag var så här. I'm black again. Och så vart hon tråkig. Men vi ska vara så här på Peters lektion. Om man inte tillåter så går vi. Fuck that. Mina ben är fina. Ja. Dina ben är väldigt... Jag kommer att krit lite på knäskålarna. Ja, det är en. Du borde ha vaxat dem. Alltså jag funderar, jag skulle få till att prova att köra en sån här brasilian eller vad det heter. Eller heter de så? Men det är brasiliansk vaxning är intimt, väldigt intimt. Men jag tänker, jag skulle prova hel kroppsvaxning faktiskt. Jag kan vaxa det för hela, jag kan vaxa det igen. Dude. Men jag funderar faktiskt att prova det ska vara skit. Nej men det var ganska kul, you know, nice. Båtsäsongen har börjat ser jag. Ja den har börjat. Det slutar aldrig. Det slutar aldrig. Jag badade aldrig i somras. Ja, jag badade första gången i Finland. Jag badade första gången i Finland. Ja, om ni ser det så finns Becka där lite ensam och förtryckt, men... Hon bara, jag vill inte gå ut, då blir det pinsamt och vi bara, fuck that. Nej, hon är förkyld på sjuka. Okej, men jag är också förkyld. Ja, jag tränar i morse, jag mår inte bra. Eller, ja, det är inte jävla dyrt i nutdäng. Ja, går det tidigt att träna? Oj. Så vi äter lunchen. Japp. Ja. Men jag vill inte ha kuk. Jo! Men käka inte fisk. Men jag hatar fisk. Ja, men käka inte fisk. Men det är ju fisk. Men ta vegetariskt då. Svampsoppa. Tycker ni det är kallt i oss? Vad är för tjej? Varm? Nej, det är helt okej, men jag vill gå in nu. Sommar, sol igen. Alltså det här är ju en regnskog på mina ben egentligen. Det är chic-edge curry annars, eller svampsoppa. Nej, men nu börjar det bli kallt, så nu måste vi börja gå in för att... Ja. Nej, men fan, det var jättekul. Dock så var det typ att det skulle vara orter med mig, men de bara... Ingen ortsperson kom, så det var bara Svensson på solsemester. Dock så har jag gått runt i hela skolan utan skor och strumpor, så jag typ varit lite rädd. Var typ lite rädd att typ trampa på kiss eller så. Men jag som tur inte trampa på något kiss. Men, ja. Jag är med! Här har vi Moberg. Nu ser jag inte så.
Hon har klätt om lite grann, men she feels laid ändå. Jag har bara typ tappat balansen. Ja, det blir solstig. Ja, jag känner det. Vi måste ta lite lugnt. Ja, det är det. Ja, och sen har vi Eriksson här en gång. Glöm inte bort, hon finns här. Trevlig, ung flicka, singel. Inte så rik, men... Nej, hon har tar hand om sin ekonomi i alla fall ibland. Ja, hon har en stadig inkomst från CSN. Exakt. Det är allt som räknas. Så vi skämmer oss ut lite igen. Little gang är på väg till Coop. För att de bara, vi måste ha något att dricka. Jag bara, jag har pengar. Men jag bara, nej men det är lite kul. Så vi går och bara skämmer ut. För folk bara, alltså, vad gör ni för något? Man bara, vadå, brukar inte ni vara klädda så här eller? Så att jag har tagit på mig, vi gick ju runt barfota, men nu har jag skor och strumpor på mig för jag känner att vi ska inte utmana ödet. Det är sommar, sol igen. Det kommer, Fredrik, filma på solen. Men vänta, vi ska kolla tills trädet har försvunnit. Nu ska det precis, alltså solen är lite läskig, alltså finns den? Det är fantastiskt konstigt idag. Jag bara, finns det med när jag får så minst den på. Om ni ser solen, alltså den är typ orange, men fin. Den är jättefin. Men jag kan inte komma närmare för det är lite svårt. Och om jag hoppar så hjälper det nog inte så mycket. Men du är jättevacker, Linnea. Tack så mycket. Det är bara, jag har ingen Tinder-profil, men Snapchat bara. Kan vara Snapchat, Instagram. Absolut. Hon använder inte Instagram så mycket, men hon har det. Men mina föräldrar älskar kontanter, jag förstår inte varför. Jag hatar det. Jag hatar också. Men de bara... Ja. Jag hatar också kontanter. Bara, det är bra. Alltså, mina föräldrar säger bara, alltså, minst 200 spänn vill de ha kontanter. Nej, alltså, om jag har 100 spänn, då är den 100 borta och vet när jag lagt på. Alltså, om jag har kontanter, en 500 ring, då är den borta. På skit. Ja, man bara, någonting måste man ju köpa den på, men man blir så här, man bara... Kolla mina fötter. Nej, jag har i alla fall skor på mig. Det är så jul är vina. Sponsrad. Ja, men Sara tål ju ingenting. Så man bara, hej, hon köpte bröd, hon tål inget annat. Jag har konstiga cravings. Nej, du tål ändå inget annat. Så, ja, men ändå. Jag är jättesugen på bröd och något annat. Hej Sara, snart 18 år. Hej, jag kan bara bli sugen på bröd. Vem blir sugen på bröd? Exakt, ingen. Mys. Mys. Men då, vad gör vi? Kan du filma det här? Mm. Kolla, vill det se ut som ett ägg? Men typ köpte en eller några frallor. Hon köpte två frallor. Du köpte heller typ så fyra munkar. Hon bara, men hon tål inte munkar. Du tål väl fan inte frallor heller. Jo, frallor tål. Det är ingen bara mjöl och vatten. Bästa sikt. Jag tänkte att jag skulle vara med här. Jo. Jag tror bara, nej. Här Peter. Peter kanske vill vara med. Jag tror inte han vill vara med. Så äntligen hemma igen, men det var lite kul så här för att man har fått väldigt många blickar. Men det kan jag förstå för att alla andra ska se en vanlig skolfoto. Man tar porträtt och klassbild och så. Men när man går till resa så tar man i spexfoto och går en hel klass runt med badkläder och shorts och bikini och badsaker. Alltså då ser det ju lite kul ut. Och då kan jag förstå att folk kollade. Det var typ, jag tror det var 5-6 personer på varandra. Så ursäkta, vad gör ni? Och det är inte bara då, det var ju typ när vi var ute och gick också, vi skulle till Coop. Och då var jag bara, skulle ut och bada? Vi bara, nej det är spexfoto, man skulle typ vara dryg. Och bara, vadå? Brukar du vara klädd så här? Och sen en ännu skönare sak.
Jag ska inte sluta 5 idag. Sista lektionen, valfri plats. Och sen så försökte jag prata till Natuba. Valfri plats. Så istället för att behöva ha en håltimme, typ 3 timmar. Så sa hon, okej då. Så nu är det 12:00. Och jag är hemma. Istället för 5:00. Eller jag var typ hemma 5:30 annars. Så att... jag tänkte vara duktig nu att spela in min YouTube-video. Som jag ska få sända. Men jag kom på bara, just det Fredrik. Han var jätteduktig och tvättat alla sina sminkborstar. Så ligger de här. Och typ är fortfarande blöta. Så att... det går inte riktigt så jättebra, men jag har min beautyblender som jag råkade sönder lite grann. Den kanske inte syns så väl, men liksom, den är lite trasig. Men för jag bara typ i morse typ när jag skulle sminka, jag bara ska sminka mig till fotografering. Jag bara, just det, du har bara en beautyblender som betalar, Fredrik. Är ni färgjobbiga så kommer vi slänga ut det. Och man bara, så har vi ändå bokat och sagt, alltså vi är ett gäng konfirmander plus några leder. Och alltså, man får ju lite säppande, alltså vi har varit smutskassade på det där sättet. Alltså, och han började skrika på mig på ryska. Han skrek sönder mig på ryska. Och jag fattade nada. Jag fattade ingenting. Och jag bara stod där och bara... Så jag har precis spelat in en liten video till er som kommer på söndag. Som är en story time. Och hoppas ni att ni har blivit lite så här intresserade av vad det kommer vara. Eller så blir ni bara, vad fan pratar han om? Det här var inte alls kul att veta. Nej men alltså jag tror jag gillar att ha hårt det här hållet. Men jag ska testa ha några gånger hit, sen några dagar hit. Och se vad jag gillar. Men det var allting för idag i alla fall. Men vi ska redan spela in en ny vlogg imorgon igen. Ja! Och sen ska jag inte... ska jag spela det lite... I'm gonna spill some tea. Yes, I'm gonna do honey. På söndag börjar min vloggvecka. Hoppas ni är lika taggade som jag. Och typ inte bara, för jävlar. Nu orkar vi inte med den här bögen längre. Nej, men hoppas att ni är lika taggade som jag. För det skulle vara kul. Men glöm inte att gilla, kommentera ner. Jag tycker här för att komma till min föregående video här någonstans. Hur pekar jag? Så pekar man. Eller här tycker jag här för att kommentera. För att prenumerera på mig, annars så kastar jag någonting på er. Puss och kram inte bort att jag älskar er och glöm inte prenumerera för att ni är vackrast bäst och de coolaste jag vet.